och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas att allting är superbra med just dig där hemma. Med mig så är det bara bra idag. Idag så är det nämligen lördag, vilket är väl helt fantastiskt. Så att vi är lediga idag, riktigt skönt. Så att idag så blir det bara en helt vanlig vlogg här. Vi ska ta och chilla lite, vi ska ta och städa lite här hemma. Och bara ha det allmänt bra helt enkelt. Vi har gjort lite proteinpannkakor och lite... ja, proteinshake och sådär nu på morgonen som vi precis har käkat. Och jag bara måste visa, för att jag har äntligen hittat ett proteinpulver som är så jäkla gott alltså. Jag har ju köpt proteinpulver tidigare då, men de har smakat skit. Och nu har jag äntligen lyckats hitta ett proteinpulver som faktiskt smakar gott. Och det är av smaken choklad, så desto bättre. Speciellt nu när jag försöker bli lite nyttigare och sådär, så kan man få i sig chokladsmaken bara med hjälp av ett proteinpulver. Super nice. Jag skickade även efter den här tröjan, en helt vanlig t-shirt från Aware Nutrition, en liksom träningst-t-shirt typ. Sen skickade jag efter en likadan fast i svart också. Först så tyckte jag att de var lite små, eller vad man ska säga, jag är inte så van vid att ha tajta t-shirts, utan jag har ofta liksom oversize när jag har t-shirt och sådär, för att de tycker om när de sitter slappt helt enkelt. Men nu när jag haft den på mig ett tag så tycker jag att den är ändå väldigt nice. Så en sån här i lite typ marinblå och en i svart har jag beställt. Och sen så tidigare när jag köpte lite såna här produkter till Daniel i julklapp också. Jag köpte ett träningslinne, sen köpte jag även en hoodie. Och så köpte jag då, passade på att köpa en hoodie till mig själv. Och sen två stycken såna här shaker, så att man har liksom allting i samma logga eller vad man ska säga. Ser proffsigt ut när man ska gymma. Nu är inte jag på gymmet speciellt mycket, men jag hoppas att jag snart ska kunna gå dit igen. Jag håller nu på och rensar lite i min garderob här, så att det är kaos i hela sovrummet. Som ni ser här. Nu har jag rensat färdigt i garderoben och det blev även en liten rensning i själva biorum och sådär. Så nu ska vi bara ta ut Maisie en liten snabbis här och sen så ska vi åka vidare mot Gränna och köpa lite folkgris, så tänkte vi. Och den här lilla gumman har fått för sig att hon ska äta på exakt alla stenar som finns på marken. Vilket inte är superbra, men ja. Här, kom då. Jag är duktig. Bra. Och sitt. Duktig tjej. Så då är vi framme utanför polkapojkarnas polkagriskokeri. Väldigt jobbigt ord, men i alla fall så nu är vi framme här i Gränna, så vi ska ta och gå in och kolla om de har några goda polkagrisar helt enkelt. Som ni såg så fanns det en hel del polkagrisar att välja på där inne. Det fanns jättemycket, de hade även annat, typ brända mandlar och sånt. Men vi köpte 9 stycken polkagrisstänger, så jag köpte 5 stycken och du köpte 4 stycken där. Så, men jag tänker att vi visar vilka smaker och sådär sen när vi kommer hem. Jag har ju en favorit då va. Men nu ska vi ta och se om vi hittar någonstans att käka, för vi är ganska hungriga båda två. Nu är vi hemma igen efter att ha köpt lite mat och sådär. Så det blev en pizza här och sen så beställde jag en tonfisksallad. Och så fick jag lite bröd och någon sås och sådär till. Så nu ska vi ta och sätta oss och kolla lite på tv bara och ta och käka, för att vi är superhungriga. Och du har redan käkat, gumman. Ja. Fick mat först av alla. Så ja. Så jäkla gott. Och bröd till. Och den, ja. Den är inte min då. Här har vi såserna. Alltså jag blev så jäkla mätt av den här salladen, så det är helt sjukt. Vi har ätit upp och allting sånt där nu och vi har bara suttit här framför tvn ett tag. Riktigt skönt att bara sitta och chilla lite och ha en sån dag också. Jag tänkte att jag ska visa vad vi köpte för, vad heter det? Polkagrisa på polkarnas polkagris. Favorit. Nej, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det hette, men jag spelade in det här introt i alla fall hur många gånger som helst innan när jag sa det, för att jag fick inte ihop det där ordet. Så att, ja, nu vet ni det. Den här har vi i alla fall påsen med alla godsakerna i. Och som sagt, jag köpte 5 stycken, Daniel köpte 4 stycken där. Man får ju passa på att man ändå är i Gränna, vi är ju inte där speciellt ofta liksom. Så ja, men jag ska bara ta ut allihopa här speciellt. Så här har vi dem. Vi köpte som sagt bara såna här stänger. Det fanns extremt mycket annat också att köpa.
Jag köpte en sån här chokladpolkaris helt enkelt. Och min favoritsmak då, Tutti Frutti, den tog jag faktiskt två stycken av. Så de är mina där. Så testade jag även en smultron, tyckte jag lät ganska gott. Och även en viol då, för att den har jag också käkat tidigare, så den vet jag att den är väldigt god. Så jag har tre stycken safecard i alla fall, och sen har jag två stycken nya där. Och Daniel tog en vattenmelon, den fick vi för övrigt smaka i butiken. Så att den är väldigt god där. Och han tog också en Tutti Frutti för att jag sa att den var god. Och sen en American Cola tydligen där. Och sen även en kärleksstång, och det vet jag faktiskt inte vad det är för smak på den. Men ja, säkert något gott. Så jag kommer äta minst en sån polkagrisstång idag, kan jag ju säga. Och sen så får jag bara käka godis på helgerna, så det kommer ju vara ett litet tag. Först så tänkte jag köpa 8 stycken, för de hade 8 för 100. Där var vart vi tog 9 stycken, det här låter jättekonstigt. Men vi tog 4 stycken var från, till en början. Så tänkte jag att vi delar på, ja, 50 kronor var helt enkelt för 4 stycken, istället för att vi ska köpa 4 stycken var och betala 60 kronor var. Men till en början så tänkte jag att jag skulle köpa 8 stycken, men jag tror att, eller jag har för mig att vi köpte ganska många sådana en annan gång när vi var uppe vid Gränna med familjen, och att de blir ganska mjuka efter ett tag, så därför så blev det bara 4 stycken för Daniel då, och sen så la jag till en extra innan vi skulle betala precis där. Så 5 stycken för mig, gott gott. Så nu är ju frågan vad 17 vi ska hitta på resten av dagen där. Klockan är nu 5:50 och jag tänker att vi kan ju inte sätta oss framför tvn än, för att det blir lite väl. Jag har typ alltid, ända sedan jag var liten så har jag alltid fått för mig att runt 8 tiden, absolut tidigast klockan 7, så får man liksom sitta vid tvn och ta fram godiset och allt sånt där på fredagar och lördagar, alltså helger. Så det känns lite väl så här att börja plocka fram godiset och sätta sig framför typ en film eller något sånt nu. Plus att det blir, då blir det att vi sitter liksom framför tvn från klockan 6 till typ klockan 11 ikväll. Man bara, 5 timmar framför tvn i soffan där. Känns lite väl, så att jag hade velat titta på någonting, men ja. Jag ska höra med Daniel när han kom in, för att han är ute med Macy nu, så att vi ska se om vi kan hitta på något kul i alla fall. Vi tänker att vi behöver lite sött efter maten nu, så jag ska ta en sån här Tutti Frutti. Och du ska ta en sån kärleksstång. Ingen aning vad det är för smak på den, men ja. I brist på annat att göra så tänker vi att vi ska ta och gå ut och gå en liten runda. Och jag har bytt om till en lite varmare tröja här nu, för att det blir alldeles för kallt med t-shirt helt enkelt. Så att vi ska ta och gå en liten runda till Vättern tänkte vi, så ska vi se hur det ser ut där nu på vintern och sådär. Så ja, en liten promenad med Macy, för att hon behövde ändå ut nu. Så då kan vi passa på att gå en liten runda ju. Men lite ser man i alla fall. Är det kul att springa? Är det roligt med sin? Blir det desto roligare på sommaren, ska du veta. Den är så fin. Massa nytt kommande syns. Typ inte ens kameran. Är läskigt.